att larmet blev allt starkare, tog han vatten och tvådde sina händer inför folket och sade: Jag är oskyldig i den rättfärdiges blod, svart ställer för. Och att folket svarade då och sade: församlade omkring honom hela den romerska vakten, och han kläddes av, och man klädde honom i en purpurmantel, och de vredo samman en törnekrona och satte den på hans huvud och ett rör i hans högra hand. Sedan böjde de knä inför honom, begabbade honom och sade: Och slog honom därmed
Künstlere hockt die älste die Sonne. Dem som stod ur er, hørde detta, sa de dit. Han kallar på Elias. Och strax skyndade en av dem fram, och tog en svamp, och fyllde den med ättik vin, och satte den på ett rör, och gav honom att dricka. De andra sade då,
Som där vid skedde, förskräckte.